Du kan ju fråga din mamma. Dra mamma skämt. Hans mamma är så tjock. Jag tog ett foto på henne för julen. Vi printar fortfarande. Du kan ju fråga din mamma. Men lugna er nu, era stollar. Vet ni, min favoritroman är faktiskt Tidens mun. Chokladbollar! Ja. Inga daimkris ikväll. Du är för snäll. Men usch, är det gluten i de här? De är ju där på avre. Det är sant! Jag kan tänka mig något sött. Beskriv smakprofilen. Det är en chokladboll, det är inte så mycket att beskriva. Beskriv den metabola processen. Det kunde ju under 10, det kan jag inte längre. Jag glömde. Har du dött? Frukta inte, jag är patolog. Har jag lagt min skalpell? Du brukar alltid komma ihåg. Jag går bara till. Jag kan inte stå här och hångla hela tiden! Vad var det som hände? Var det någon som såg? Jag tog en boll och tappade all kontroll! Vad hände med chokladbollen? Vad den är, han är åt uppen. Vad tror du den hamnar någonstans? Jag är en som trulle! Varför bjöd jag inte på bullen? En liten kaka och... Nu kommer han aldrig tillbaka! Herregud! Åh, hur slog den till? Min narkolepsi! Jag har haft den ett par år. Det där vaccinet, det var en konstig ting. Det är lugnt. Han lever. Här behövs ingen hjälte. Men jag hade gärna sprättat upp hans lever om hjälte. Men det var nära där en stund. Vilken chock! I natt kommer jag inte kunna sova en blubb. Mr. Marple äter resten. Han vill ha den. Han är så himla sugen på rösten. Varsågod. Vaccin. Alltså jag tycker att man ska vara naturalistisk. Vad menar man? Man ska vara lite slimmad. Det är därför gluten inte är bra liksom. Men min kusin blev vaccinerad. Och sen blev man helt... Damernas hjärta måste ha hoppat över ett slag. Men tänk dig lugn. Ett polis tankeförmåga. Oförändrat svag. Ja, nej, nu tycker jag att det får vara nog för en dag. Nu går vi och lägger oss. Innan vi råkar ut för något annat obehag. Jag fick min sån lite inspiration. Jag tror jag stannar upp ett tag. Thank you.
Vad är det som har skett på min död? Åh, herregud, det här är det värsta jag har sett! Hej! Vad är det för det? F.E.O. Precis tagit mina stillukt och så skulle jag... Kära Gertrudis, har du skett ett mord? Jag samlar mina ord. Golvet är alldeles blött och sänger i ett täckt med blod. Tant, öppna ett monster. Jag behöver luft. Jag kommer att svimma. Jag svimmar. Ja! Det är någonting jag tycker mig förnimma. Det är någonting jag tycker mig förnimma. Känner ni också en märklig odör? Fönstret är låst, men någonting är inte som sig bör. Det går inte ens att öppna en centimeter. Ja, jag tycker mig finna flera märkligheter. Ja, jag känner mig alldeles förskräckt. Är hon död? Ja, perfekt! Inte varje dag man får se sånt här fräscht lik. Vi... Tyckte mig höra en flickaskrik. Jag har redan kontaktat konstapeln. Så ni behöver inte få panik. Jag ska förbereda för sista smörjelsen fort. Så hon kan gå igenom Guds härlig port. Av ett smycke. Men hans fall är inte där. Ser ut som rånmord i mitt tycke. Jesu namn! Att undersöka en mordplats är ingen hobby! Oui, oui! Jag fixar lite till! Så möter ni alla! Du kan stoppa en i hotellets lobby. Ja, det är en mans skor. I vår utgång. I vår... Ja, men nu... Vi får en sämre... Ja. Och i spel gör att allt blir fel varje ton han tar. Helt flykar ett spel så blir man lätt en del. Vad ser någon del? Jag hörde just en trask som lät ett ding. Men bara kan det där som kan sving. Vem vill dyka smala kicks och ditt och datt? När alla andra vill ju vara. Alla står här, alla står här.
Det har skett ett mord. Du har missförstått. Det har buffats en pizzeria här. Jag gillar pizza. Det har skett ett mord här i natt. Men än så länge vet vi inte ett skvatt. Längre pauser mellan orden. Men ja, Per, Olof, Rå ska lösa detta mysteriet. Ännu tydligare. Allt började i fröken Pollys sovrum. Fler handrörelser. Åh, vad bra! Vi har fått hit en till imbecil. Men hon var inte ensam där. Någon befann sig tätt in till. Du önskade vad du? Ja, jag önskade det. Hon var fin. Och alla ni här är huvudmisstänkta. Nej, nu tror jag bestämt. Konstapeln vill på oss korrekta. Ja, tror jag har inte gjort något illa. Jag vet en hel del det gjort som folk inte skulle gilla. Ja, jag tror min son att det var Lord Grey som hittade offrets kropp. Ta det lugn, lilla gumma. Överlåt tänkandet till dem med snopp. Mer än bara sitta. Vad är det för då? Frossat att dricka vatten. Ja. Vad är det? Vad är det? Jag har aldrig haft något problem med patriarkatet. Jag kan be det. Jag tror min son att det var själva Earl Grey som var på plats först. Alla tre sorts. Lytton, pröva, som var på plats först. Därmed är min misstanke mot honom störst. Men hon var säkert redan död när han kom dit. Ja, och jag såg honom skrikande som en flicka alldeles vit. Men herregud, har patsen. Har pastorn förlagt sin krage någonstans? Nej då, jag har den alltid nära till hans. Nu tror jag att jag måste påbörja min begravningsrit. Men dina kristna traditioner är bara skit. Nej, men begrava en kropp utan en riktig obduktion. Hitta en kompromiss. Med en halv obduktion kan vi göra. Nu får du ta och ge dig med din förlegade religion. Vill ni stycka upp den arma flickan? Är det det ni vill göra? Det kanske är ni som är ett skärvel att göra. Och vad menar du med det, din sabla präst? Det kan ju lika gärna vara jag som är offret härnäst. Sluta käbbla. Polly får ligga kvar på sitt golv. Och nu vill jag att ni alla berättar vad ni gjorde på en kvart i 12. Låg. Och sov. Ja, så konstapeln. Vad skulle jag annars ha gjort? Slaktat henne. Som en kronhjort. Elakare! Det var inga friska tankar i det. Jag tror minsann att vår lady är rätt suspekt. Ursäkta mig, Per Olof Rå. Se så, kalla mig P.O. Ja, okej. P.O. Rå. Kroppen var inte slaktad. Den var hel. Men i rummet fanns det någon ledtråd. Jag tyckte jag såg en del. Mm.
sant, sant, sant. Det är på det jag tjänar slant, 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 slant. Det är att skriva är levebön. Kommersialisera död, yeah. Hela världen känner till mitt namn. Jag skriver böcker som på ett band. På mina gåtor har jag blivit rik och de kan köpas i varje land. Allt jag gör blir bra, det är helt listat. Vi kör fristan, fink. Fyra getingar, då tror jag skriver mer. Lite ren magi, det kan vara vad som helst. Jag är ett geni. Stopp, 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 stopp. Vad fan är felet på min kropp, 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 kropp? Måste jag överge mitt hopp, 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 hopp? Eller har jag kanske fått en dropp, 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 dropp? Åh oh, nej, vad är det som har hänt med mig? Kan inte komma på någon grej. Helvete, mitt förlag de ringer stup i kvart. Men det står stilla, jag får fnatt. Vad har hänt med min produktivitet? Min skrivförmåga har blivit nedsatt. Får inga bra idéer, fylls min gång med skit. Men det löser sig, jag bara trampar lite. Kan inte skriva något, behövs inspiration. Det är för mycket stress, måste här i går. Så jag flyr iväg, jag tar en paus på nacho och gym nu. Får inte till någon bok, men jag tänker att lösa det. Jag är ju författare, Agatha C, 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 C. En dag i termin ett som vi alla är lite rädda för. Dubbelt så fort. Dubbelt så fort! Ja, vi kör det. Jag är en pang, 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 pang. För den som är så väl bekant. Jag skriver böcker som på ett band. Och mina gånger har jag blivit hit. Och kan köpas i varje land. Att jag gör mig bra, det är helt missat. Min kör sista fick fyra getingar. Då tog jag skriver ner. Det är till min magin, kan vara vad som helst. Jag är ett geni, så typ i stum, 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 stum. Vad fan är fel på min kropp, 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 kropp? Och så jag har ju blivit kropp, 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 kropp. Eller har jag kanske fått en kropp, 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 kropp? Åh nej, vad är det så? Vad händer med mig? Kan inte komma på någon grej. Helvete, mitt förlag då ringer stup i kvart. Men det står stilla, jag får fnatt. Vad har det där min produktivitet? Min skrivförmåga har blivit nedsatt. Får inga bra idéer. Så jag flyr iväg, jag tar en paus på nacho och gymnur. Får inte till någon bok, men jag tänker allt lösa dig. Jag är lite författare, jag kan ta sig, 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 sig.
samtidigt hela vetliga och inom fläckare. När jag nu jag visste kring ju frälsare. Det här är gatakist. Snabbt gick i buss mot KI. Denna dag blir inte smärtfri. Men jag ska försöka hålla mig rätt lugn. Håll dig lugn. Det blir inte lätt som en bett. För idag är första dagen på operation. Stackars mig, vad sköt dig? Svag i knölarna, jag skärvat den med ro. Måste lära mig att chilla. För snart så ska jag pilla ner i kroppen på en avlidad person. Paniken börjar komma, denna fruktansvärda måndag. Måste hitta något sätt att slappna av. Att ta en sup, ta en shot. Har lyckats lugna min nervositet förut. Ta en och stark, löser allt. Sen så fyller jag min klunta och går ut. Illa. Jag mår illa, vet ej om det är likens doft eller tequila. Min kompisen får blod på kragen, skriker magen. Usch vad jag mår illa. Och plötsligt kräks jag ner i buken på Pernilla. Han ser vad jag har gjort. Några skrattar vad han fallar och jag pekar smart mot dörren och ger ut. Hej då för sin. Ja, det här med att gå i student korridor och ha husdjur. Ja, min lägenhet är 23 kvadrat. Gått om plats till för en underlat. Eller fler, jag har ju 8. Och en frisläppt forskning för 8. Det kostar ganska mycket varje dag. Massa mat och vatten ska de ha. Mest av alla käkar Ronny. Han är en barnskött Shetlandsbonny. Inte så nice. I solnedkastet lockar jag ner bajs. Skulle någon se, skyller på diarré. Och i min kyl var en bäver, hon har fått asyl. Men ta det lugnt, för jag vet vad jag gör. Men min sambo Emma är ett läs. Kom hem från parken med 3 nya läs. Men hon verkar inte fatta. De frön som måste övernatta. Hon menar på jag har någon diagnos. Hår där djur som del i en psykos. Men vi har röstat om här hemma och har bestämt att bräka Emma. Just det, vi kommer jobba som underläkare i sommar. Ja, kul. Bam, 1, 2, 3, 4. Bam, baram. Nya stad om alla här på sjukhusets akut. Jag vill nå högsta topp, måste man sticka ut. Vill jag en riktig sommar och eget ansvar ha. Ska jag passa på patienten tag, ta hjälp med det blir nog bra. Och whoopsie-doo, ja vad gjorde jag nu? Får vet om lång, får en så. Borde blivit logoped. Bli hej och tack. Skicka hem en hjärtattack. Jag sadla om till logoped. Jag sjukhuset jag skrev. Prins Marie, Frangeret. Matar jag med sked. Och whoopsie-doo. Ja vad gjorde jag nu? Trodde hon skulle gå. Nu är hon glad. Får jag ge ett höst med sked.